Vi var några igår som träffades och talade om. Och det finns en röd bok, det tror jag. Som... Det har du inte med mig då? Nej. Jo, där det är antecknat. Det där kom av sig självt alltså ifrån det att den här konstiga föreningen kom till. Det kom verkligen... Jag kan säga det att det var ingen plan i det där, utan den första det var, då var det det att det var allmänt sådana ämnen som kunde ligga utanför vanliga rutinen, alltså sådant som var obeaktat i Nya Testamentet, men som där är väsentligt alltså. Det var egentligen föreningens syfte. Sedan kom då det andra ämnet till, och det var då att man skulle ta vissa perikoper. Och illustrera detta med gård. Tala om dessa i deras verkliga sammanhang, alltså inte i anslutning till någon särskild kallad högmässotext eller så, utan deras bibliska sammanhang. Ja, sen det kom väl tredje ämnet. Det blir det för mig en gissning, för jag kommer inte ihåg hur det... Men jag skulle tro att det var på det här sättet, att när man nu behandlade en nytestamentlig perikop, sådan den verkligen föreligger, så måste man ju bli slagen utav hur beroende varenda perikop är utav det gamla testamentet och hur Jesus själv undervisar om detta ständigt på ett för nutiden kanske märkvärdigt sätt. Så det var nog så att det var det som den naturliga följden av att man sysslade med perikoper, att detta framstod som en mycket väsentlig fråga. Och rätt egendomlig upplevelse jag har i det sammanhanget, det var någon här som hade hört på detta, och så blev jag kallad att komma till Stockholm och hålla föredrag om detta ämnet. Det var på flera ställen i Stockholm. Och bland annat var det på Johannelund. Sammanträffande i tillvaron, det skulle man lägga märke till. Det gör ju alla egentligen, men det ingår inte i deras livsåskådning, utan det är ungefär som en slags vidskepelse. Man bara en människa konstaterar egendomliga sammanträffande, men då skjutes det åt sidan bara just som egendomliga, istället att man skulle lägga märke till detta. Jo, och när jag höll det där föredraget i Johannelund just om detta Nya Testamentet, om det gamla som det visst kallades, så var det där en som kunde stenografi liksom jag själv, men man kan inte stenografera när man håller föredrag.
Men då var det en kvinna där som stenograferade. Och nu kommer detta egendomliga sammanträffande. Att när jag här senast höll ett föredrag i Motala, så kommer denna dam fram till mig och säger: det var jag som stenograferade det föredraget. Och det föredraget, det observerade Hedegård. Så han styrde om att det blev utgivet och tryckt. Och det är det som står här i denna lilla bok. Det första här. Det här stammar ifrån en som stenograferade. Och jag var ju... Det är ju så olyckligt med mig att jag... inte kan ha någonting skrivet när jag ska hålla föredrag. Vad sa du? Andra sidan? Andra sidan? Ja, så det där. Ja, nu kommer vi bort ifrån det som är så. Ja, vad skulle jag göra nu? Jag skulle tala om meningen med detta ämne. Jo, det är ju så att det verkligen är. Det är ju ett så utomordentligt sammanhang mellan Nya testamentet och det gamla testamentet. Vi hade då i det sammanhanget, minns jag, att vi, det var en sån där liten krets också i denna föreningsbörjan. Vi sa det, vi sysslar uteslutande här med Nya testamentet. Det är det enda ämnet. En förening kan ju nämligen, det är väl vanligt, har ett visst ämne för sin studium. Alltså man kan ha en geografisk förening eller en zoologisk förening eller vad som helst. Och då är det det som är ämnet. Och nu var detta ämnet för denna förening var bara Nya testamentet. Vi sysslar således icke med gammaltestamentlig exegetik. Men den som sysslar med Nya testamentet måste nödvändighet. Nya testamentets studium driver till en utomordentligt intresse för gamla testamentet. Alltså utifrån nytestamentlig synpunkt blir det hela gamla testamentet som måste ständigt vara med i blickpunkten. Och det som det är nu i detta ämne, denna saken, alltså Nya testamentet med gamla, eller således centralgestaltens Jesu Kristi ställning till det som har kommit att kallas det gamla testamentet. Det heter ju inte gamla testamentet för honom, utan det heter ju skriften, Moses, profeterna, psalmerna, den heliga skrift. Guds eget ord. Det som är skrivet, och det är ordet. Det är Guds ord. Det är den heliga anden genom profeterna. Och det är skriften. Det är inte bara det att det är, alltså skriften är en nedteckning utav Guds ord. Det är i själva verket så att när man då är
är inriktat på att försätta sig in i det som ju rimligtvis borde vara förtroget och bekant för den som lever i evangeliet och så vidare. Så kommer det fram sådant som är jag tvekar inför ordet, men det måste sägas sådant som är utifrån det normala sättet att tänka rent tokigt. Den ofantliga vikt som läggs vid den heliga skrift såsom en Guds gåva. Den är sådan att den strider emot allt sunt förnuft, eller det som man betraktar som sunt förnuft. Men så kommer ett men. När man sätter sig in i detta och lever sig in i detta, så måste med nödvändighet den upptäckten göras att detta som jag tyckte var tokigt och är tokigt, det är så logiskt och så riktigt och stämmer så med verkligheten, med människolivets förhållande, med vår situation, och detta är ju en utomordentlig uppenbarelse, alltså. Så detta förbindelsen mellan Kristus själv och skriften, den är nödvändig. Alltså i detta ämne, så det är det tredje ämnet som jag nu fick i uppdrag att säga någonting om, så ligger ju detta att centralgestalten i Nya Testament, Jesus Kristus, han kan inte förstås, han kan inte upplevas utan skriften. Han har själv ständigt hänvisat till det. Den är således som i evangelierna framställd såsom Guds son, såsom den som har sanningen, vägen, sanningen och livet. Som alltså evangelierna, det är ju naturligtvis också tokigt. Men det är således här inträder i denna värld, så som evangelierna framställer det, en som är således ifrån själva sanningens värld, ifrån Guds värld. Vad gör han? Han kommer inte och säger så här, nu ska jag tala om för er hur det verkligen förhåller sig. Utan han håller på att citera de där gamla skrifterna gång på gång. Och säger det att det är det som har skrivit om mig. Tror ni inte dem så kan ni inte tro mig och om dem. Det är själva kärnpunkten i detta tredje ämnet. Att Kristus själv har hänvisat oss till skriften för att ta emot det som han säger och det som han är. Det som han har gjort kan du bli.